Hej Mikael Törnberg, kom får vi prata med dig. Vi kan stå så här så vi har ljuset i ryggen här. Jag får gratulera då till... En ganska säker seger. En ganska säker seger, ja. Det här var lite säkrare än du trodde, eller? Nej, jag hade på chans. Antingen så kommer det bli sten, tuff. Eller så kommer vi igång och rullar på. Då kan det nog bli för... Tittar man i deras lagerställ, det finns ju några sådana här killar som Davidsson, Engman. Antingen åker de bra eller inte. Och när jag fick den där starten kände jag, det här kan nog gå bra. Men samtidigt vet jag, det kan vända fort i sprid. Och Max Frick gjorde en Kasper sagt, det vill säga tog 17 poäng för en särplats. Det är dags för Rospigarna att möta Smederna i Eskilstuna. Vi ber om ursäkt, vi avvaktar högtalaren lite grann här. Alltså Smederna Rospigarna i Eskilstuna och nästa hemmamatch Rospigarna Vetlanda den 14 i sjätte. Rospigarna Vetlanda den 14 i sjätte. Ja, han gjorde en Kasper sagt, vet jag inte, väldigt duktig kille. 20 ordningsfyllda, ambitiös. Men att han skulle ta 17 här, jag vet att han har åkt väldigt bra och talangfull. Och... Vad säger de Andreas Jonsson idag? Ja. Jag tror han tog 13 plus 1, 13 ja, i alla fall. Poäng, och det var precis, han hade Killman på gaffeln, det var nära maximum. Ja, men Andreas är så pass bra, det har jag sagt hela tiden, för han bara ordning på grejerna. Jag tyckte det var skönt för Andreas, och jag har hört så mycket hela tiden. Vänta bara, vänta jag sagt det. Vad är det han har gjort nu då? Ja, men det har han haft... problem med cyklarna, och han hittade det felet. Vi satt och pratade hela vägen hemifrån Gislaved där. Natten var han och jag i bilen bara, och jag tror han löste det med några telefonsamtal och allting, och sen vad det var för någonting som har strulat. Det får väl han säga själv, det, men det har varit maskinproblem, det har varit så. Det har han inte haft den parten i det. Andreas är en gudabenådad spirvaförare. En av världens bästa, det har jag sagt hela tiden när cyklar och allting, och här visar han idag. Och lite glädjande då tycker jag då, trots bara en poäng, det är John Lindman. Han visar att han har lite fart idag. Ja, absolut. Att han blir så himla arg och så här när det inte funkar. Men kan han bara lugna ner sig så är det är på gång. Roligaste matchen hittills i år, va? Ja, det var det. Mycket folk också. 4 500, det är bra. 4 504. Ja, då tackar vi Mikael Törnberg för det. Tack.